Är det jag med Caroline Wennerby? Ja. Vad duktig du var. Tack så mycket. Vad kul att du var här på hörnet. Ja, det var jättekul. Jag brukar vara här ibland och det är kul att träffa andra folk och träffa dig också. Och god jul på dig. God jul.